Hejsan, hejsan! Här står jag i en låda. Ja, just det. Du står och håller låda här. Ja, jag håller låda, ja. Det är någon som har... Vi har byggt en köttlåda ovanför Softies huvud. Jag gillar kött. Fast det ligger lite grönsaker där i också. Ja, det gör det. Det är en matlåda. Ja, exakt. Just det. Vi har håller på att bygga lite tak här uppe. Ja, det gör vi fan. Fast just nu har den ingen glas, tror jag. Jag tror vi har lite glas. Vi kan plocka upp det sen. Fast har vi ingen el till den, va? Du tog väl med dig elen? Ja, nej, jag skiter i elen. Du gör det? Ja, men då... Vi kör... Jag tror vi gör det. 6 glas. Jaha, jag har inte smält den. Det kan gå på redstone. Jag tänkte att det skulle gå på redstone-motorer. Ja. Oj. Det funkar väl? Ja, det funkar. Det är jätteslött, men det funkar. Vi ska bygga ett quarry. Sant så. Eller jag har byggt quarry, har jag gjort, men vi har inte satt ut än. Som vanligt i tv så har vi förberett lite. Ja, så jag har redan hackat löken här. Ja, och lagt in i ugnen och allting. Precis. Det går ju jättesekt med redstone-motorer, gör det ju. Men vi behöver solpanelerna till fillern som står... Där står den! Vi kan titta. Och bygger... Vi hade inget glas att ta med, va? Jag hade 6 på mig. Jaha. Ja, vi får fylla på här sen. Du kan stå och vänta och titta här när den börjar bygga. Okej, okay, ja. Ja, då står jag här. Flyga dit. Du lägger i de här då. Gör det. Åh, nu börjar den direkt. Byggs det? Ja. Det var slut. Japp. Ja, nej, men det blir bra. Vi har ju 2 nya verktyg också. 3 nya verktyg. Just det, nu har inte jag dem på mig. Jag har enderpouchen på mig. Just det, enderpouch gjorde vi, ja. Vi ska färga enderpouchen sen. Just nu är den vit, så att vi har samma enderpouch om vi har båda 2 öppet samtidigt. Ja. Men ska jag visa det först innan vi kör igång då? Vad för någonting? Vilka 3 verktyg vi har. Ja. Då får du kasta dem till mig, för annars ser inte jag dem. Ja, exakt, vi börjar med den här då. Wand of Excavation. Ska jag skjuta lite här och demonstrera. Kan jag skjuta grisen, tror jag. Prova. Det ser rätt coolt ut när man skjuter med den här. Nej, det gick inte. Men den gör så här i alla fall. Och så låter det... Precis. Var tog du väg? Där. Jag är bakom. Här kan du få tillbaka. Tackar, tackar. Då tar vi nästa. Ja. Tar vi den här. Ser du inget? Jo, jag fick sms. Just ja, vi gjorde en varsin mining laser. Jajamän. Och man ändrar mode på den genom att hålla in M och klicka på högerklicken. Kan vi... Pew! Nej. Pew! Oj, nej! Han doda. Ja, han doda. Så en sån doda, har vi en varsin. Och sen roligaste som är kvar. Ja, just det. It's a potato gun. Den här fick UFO. Åh, jag är så glad. Åh, det är så coolt. Oh. Men går det bra? Wow! Ja, den är sen, rolig. Sen kan du trycka på... Jag ska visa. Just det här, den roligaste funktionen. Kan vi hitta någonting... Nej, det finns inget... Jo, vi kan dra till... Du ser så rolig ut när du står och håller in där, för armarna är ju rätt ut. Kolla, vi går till kossorna här. Här har vi en kossa. Ja. Kommo. Eller, ja. Wingardium Leviosa! Åh! Oh. Ska man bära den så här? Det är magi. Mm. Du håller ju inte i någonting. Nej, jag håller... Du har bara armarna rakt ut, så det ser ut som att du trollar. Vi kan släppa ner den här. Ja, jag vill titta. Ja. Nu kommer han. Hejdå! Det är coolt. Ja, det är coolt. Ja, jag är så glad att du hittar. Har vi gjort någonting mer här? Jag tror inte det, va? Nej. Jo, sorteringssystem. Jaha. Ja, det har vi gjort. Lägger precis i grejerna här så... Plupp, pumpas de ut automatiskt. Ja, det är den, ja, precis. Här sitter ett filter som pumpar ut grejer i pneumatic pipes. Bort hit till barlarna. Så går det automatiskt in här i rätt låda. Är det under marken nu? Nej. Det var där, var det. Det är äckliga slimes där. Förutom
den det som vi har visat ju nu, vilket har tagit väldigt lång tid att, vi, att göra och så. Ja. Till exempel de här pipesen och så. Så har jag även forskat väldigt mycket på mitt forskningsbord. Ja, det har du. Och den jag forskade senast nu var Stone Golem Worker. Och så står det här: while studying the properties of stone. Jag tittar i ett papper nu alltså. Ja, det syns inte. Men... nej, exakt. You think you may have found a way to apply the principles you have learned to golems. The result may be a golem capable of carrying loads to up to and from containers. Mm. Bling. Där ja. Kan vi göra golem workers? Ja, de är jättedumma huvud. Men ja, det är magical workers. Och sen har jag stone golem worker. Och det är en golem animation core. Och sen stone bricks, ska vi ha till den. Ja, just det. Och det är nitor och bricks som jag gör den. Så det är inte så svårt. Mm. Nitor tror jag till och med kan skapa i den här crucible ja, Father Trucker. Den här grejen, den gjorde jag lite snabbt nu, för den här enderkisten ska jag koppla till Corit. Ja, just den det. Den kommer pumpa ner de här fem diamantkisterna här, så får den, vi plocka ut när det börjar bli fullt. Och den färgade vi tre blåa, för att då kan vi ha tre blåa på den andra, så kopplas de ihop. För det är inte som vanliga enderkist, utan de här är inte personliga. Nej, alla kan använda dem. Mm, om man har rätt kombination. Jag har rätt kombination på färgerna. Ja, visst. Mm. Men nu har vi blått på den och jag har vitt på Ender Potion. Så att det är olika! Ja, det är olika! Ska vi bygga vårt quarry? Mm, det tycker jag absolut. Va? Jag höll på att gå in i törtlarna där. Se, har jag ström? Ja, det har jag. Då sticker vi väl iväg och letar på något bra ställe. Jajamän! Tycker jag. Anledningen till att vi bygger tak här, det är för att vi ska slippa regnet. Ja, och sen är det lite coolt att man måste åka ut genom ett hål också. Mm. Vi har byggt små hål i varje hörn på... Det var ju hål förut också, fast ett jättestort hål. Ja. Så här stort kommer quarryt att vara som det här hålet. Exakt så här stort. Ja, okej. Okay. Så du vet det. Häråt ville du placera ut det. Mm, jag har inte kollat så mycket långt bort här, men åt det här hålet så har vi haft en jättevulkan förut. Som vi har hämtat basalt från. Ja, just det. Från. Ja. Och jag tror att det borde finnas något kul kanske. För jag vill gärna ställa det så det inte syns hemifrån. Ja, jag med. Det är ju inte så svårt att ställa en filler och bygga igen det med jord sen. Bara... det skulle inte vara så långt ifrån heller så man ska kunna ta sig fram och tillbaka. Ja, exakt. Kan vi inte göra den... gör den här bakom någonstans. Ja, det jag vill inte göra den där vatten. Naha. Eller så här sjöar. För då måste man stänga av det, annars laggar det fan sen. Ja, ja, ja. Mm. Men här har vi typ ett sandberg. Bakom det, eller? Ska vi ta... ja, uppe på det, tänkte jag. Ja, då får vi i och för sig en jäkla massa sand. Ja, och det är ju inte sand rakt igenom, är det ju inte. Nej, det är det inte det. För har man det på ett berg så blir det ju mer resurser. Det är ju sten sen när man får laga ner det. Mm. Om jag tar den första här och sen sätter vi den där. Mm. Ska vi räkna hur mycket då? 128. Oh, ja, just det, fasen, jag behöver fler redstone torch. Jag behöver en till varje. Ah, men jag fixar. Ja, gör det så. Jo, om man sätter en redstone torch där, då får man upp riktlinjer här. Jag gör så här, jag använder min portal gun. Det kan du göra. Jo, då får man upp riktlinjer som visar exakt hur stort quarryt kan vara och vart, vilken... vad heter det? Vilken koordinat, vilket säte eller vilket x som den här landmarken ska sitta på. Så nu vet jag att den ska sitta där. Mm-hmm. Att den ska bli största modegenren. Mm. Måste sätta en ny marker när du när den tar slut, för den ska ju bli stor den där, va? Den eller det kanske räcker över hela. Ja. Det räcker. Det har ju inte räckt förut. Men än ju. Nej, inte när vi gjorde basaltbrickväggen eller där uppe. Nej, men det går ju inte att ha den. 64 gånger 64 är ju max. Ja, det är det jag menar. Mm. Är vi hemma? Ja, och så. Och så. Mm. Så nu ska vi markera ut den här lilla rackaren bara. Jag vet att det kommer ta jättelång tid med de här motorerna, men servern står på dygnet runt, så... det är inte så här jättepanik, och vi har ganska bra med grejer. Det enda som vi har dåligt av egentligen, det är tin.
Det är ju slut hela tiden. Ja, men det har jag lärt mig att skapa nu i min Crucible. Ja, fast det är ju jätte... Då går det ju åt andra saker istället. Ja, järn. Ja. Mm, ska se, redstone. Och pinnar. Just det, jag vet vad vi skulle göra egentligen innan vi drar igång den här. Då ska vi lägga till ett sorteringsrör så vi kan kasta kobbel, jord, sand, planker, staket, facklor och sånt där i voidpipe. Ja, ja, ja. Just det ska nog räcka med 3 facklor förresten. 3 redstone? Nej, 1. 3 landmark ska vi räcka. Ja. Jag gör 10 stycken redstone torch i alla fall, så har vi sen om vi behöver också. Ja, gör det. Jag sätter ut den här, ska vi se om det funkar. Eller kanske måste... Jo, det funkar. Mm. Nej, men. Så. Softies. Sally. Sitter här och låter du skärten. Ja. Ja, det är hemskt där. Mm. Jag ska trycka i mig glas i den här så den blir klar. Och sen sätter man den här. Där. Jättefin, och den också blå som den andra. Åh gud, vad mörkt det blev. Mm. Jag kommer alldeles strax. Jag ska lägga en glas och sen ska jag hoppa in i portalen. Så kommer jag till dig. Ja, jag har satt ut allting här. Jaha, så jag behöver inte ens vara med. Nej, jag kommer tillbaka. Så ska vi... Då kan du gå in genom portalen. Ja, det kan jag göra. Som sitter på en sida där vi... Ja. Jag gjorde en liten sandvägg. Vänta nu lite. Vad ska jag vänta på? De här sträckorna försvann. Aj! Vart? Hej! Där. De här sträckorna försvann som... Ja, men det syns ju sån här gul grej istället. Den ser inte jag. Nej. Relogga kanske? Nej. Jag ser sträckorna. Gula grejerna. Jag går igenom portalen här en gång. Ja, gör det. Ah, nu ser jag dem. Mm. Då så. Jo, om du följer med mig här. Ja, visst ser du. Ifall det är Banner Mineshaft där nere så kommer vi att se, eller så se, så kommer den att hitta staket och den kommer att hitta Oakwood Log och den kommer att hitta facklor. Ja. Sten. Och då ska vi göra en void pipe, tänkte du? Ja. Har vi gravel? Ja, det hade vi här. Ja! Jord. Ja. Vad är det mer för skit vi inte vill ha? Nikolite behöver vi inte ha. Nej, fy fan! Om inte är massa magigrejer i dem i och för sig. Ja, en del, men vad har vi? 45 stackar? Ja, det räcker gott och väl. Det räcker. Var det här också Nikolite? Vi har 2 med Nikolite. Ja, det hade vi. Ta bort dem här. Ja. Då får vi flytta om det där lite där. Eventuellt helt sonika och så. Mm. Ska vi ha, har vi voidpipe? Det tror jag vi har. Där har vi voidpipe. Just det. Vi gjorde flera stycken kanske. Ja, man får väl 8 åt gången. Ja. Vilken diamant. Diamantis här. Kan man sätta sorteringspipe och sen att det åker ner i en voidpipe eller? Eller kanske man inte behöver göra? Sorteringspipe måste man ha, ja. Ja. Diamantis. Mm. Så det sätter jag dit. Här tänkte jag då. Det ska vara så här lätt i alla fall. Jag fick din lever här. Så då ska vi ha på grönt här ska vi. Där ska jag klicka. På grönt ska vi ha koppel. Och den. Ja, nu ser jag den. I pipen här. Ja. Sand behöver vi inte ha. Det kommer ju bli flera ton med sand. Mm. Det kan vi fixa ändå. Nej, men det där blev väl bra. Ja. Har något mer som jag inte tänker på? Nej, det är väl inget mer som ligger där i. Det är väl kol, fast det måste vi ha ändå. Så. Jag vet. En sak som vi inte vill ha mer av. Som vi har så det räcker. Allt jävla skit i den här lådan. Ja, det där, ja, precis. Aluminium och cinnabar och... Bauxit. Ja, precis. Och monazit. Den gröna. Ja. Se om de får plats i samma. Nej. Ja, du får hämta en till voidpipe. Du fick inte plats. Perlup.
Åh, hur mycket pipes vi har där. Mm, längst ner. Så ska det bli rätt. Vart trycker jag in den då? Här på sidan bara. Splutt! Ja! Ha. Ja, på andra. Ja, som åker ut så. Ja. I evigheten. Och den är gul. Gör man så. Sen tror jag. Cinnabar. Ja, den hade jag lagt på den andra. Ja, det hade du. Ja. Och det här vill vi inte ha. Så här ska jag kasta. Man kan säkert göra någonting av det. Men då får vi ta det då. Jag köpte ni tröja. Det var en papperskorg för dem som inte vet. Jag tror att det här ska funka. Jag tror inte att vi behöver lägga in alla saker som ska gå till svart på svart. Jag tror att resten går på svart. Jag är inte helt hundra att det här funkar, men det har varit åtminstone bättre än vad det var. Men åker grejerna upp liksom i röret? Va? Nej. De åker ner ifrån den här. Ner, ja, precis. Ja, så är det. Men om vi lägger in gravel i enderkästen då, för att se om det funkar. Mm. Aj. Ja, jag måste bara sätta dit motoren här först, annars händer det inte så värst mycket. Och levers. För att se till när jag ska lägga in dem så gör jag det. Mm. Ja, du kan lägga in dem nu. Nu! Kom igen nu då. Jo, oh, det funkar. Funkar skitbra. Kanon! Så slipper du fyllas upp med sånt skit här. Då blir det inte så jäkla mycket grejer ändå. Om man kastar allt skräp. Riktigt nice. Då får vi bara bra shit i de här lådorna. Ja. Det man kan göra om man har en recycler, vilket vi inte har, så kan man köra in allt det där skräpet i en recycler istället. Så det blir scrap. Det var ju tur att vi kollade upp det här med Enderchest så att det inte tog bort Portalgun när vi hade satt Void Pipe på den. Fast nej, det hade den inte gjort. Åker inte igenom det i alla fall. Nej, jag vet inte. Jag är dum i huvudet. Ska vi hoppa igenom portalen? Ja, ska jag ta med mig pinnarna med röd sten på? Nej. Hepp, det har jag i alla fall. Ja. Klickar vi igång här? Ja. Nu ska den börja gräva alltså. Ja, först ska den bygga en ram runt det här. Ja, just det. Ska se någon... Nu börjar den bygga med kobbel där borta. Är det där? Va? Nej. Nej, det är du som satt ut. Varför rörs inte motorerna? Så här har det blivit någon annan gång. Då rördes inte... Nej, den kanske... Det kanske inte funkar med såna här. De pumpar inte. Då måste vi hämta solpanelerna. Ja, vi får ta det. Men det sista kan man ju kanske fixa med... Det funkar i täcket, vet jag. Det är inte så mycket kvar på glaset. Nej, precis. Det funkar i täcket, men det kanske är... Varför det är Greg Tech? För Greg Tech knölar till allting. Får du hämta en sån där wrench? Ja, det ska jag göra. Så, är jag har lärt mig att med en wrench kan man ta bort de där... Är det en orange wrench eller? Eller kanske funkar med den... Nej, electric wrench måste det vara. Ja. Annars går de sönder. Men jag har den. Ja, för jag tog med den orange förut. Då funkar det också. Ja, men ibland går de sönder då. Ja, det gjorde de inte när jag provade. Nej, men det är typ så här, vad är det, typ 10-15% chans att de går sönder. Ja, då hade jag tur. Ja, det hade du. Den här är 0% chans. Risk, säger man väl kanske. Ja, exakt. Plopp, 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 plopp. Det är någon sån där... Plopp, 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 plopp. En sån där påle här nere. Va? En sån där påle med ögon på. Den tar jag. Ja, du är i öknen. Ja. Jaha. Ja, den såg jag. En sån där obsidian totem. Ja, exakt. Mm. Och den här borta också. Tycker de ser ganska roliga ut. Så behöver jag ha något mer. No. No! Motorn har jag. Ja, men då kommer jag dit. Oh. Lugna mig nu, lugna mig nu. Hade inte jetpacken på mig, jag hoppade ner i hålet. Det gick lite fort ner. Sitter du långt ifrån din mick förresten? No. Nej, okej. Okay. Nej, för det brusar till. Ja, okej. Okay. Ganska ofta. Ja, och när det brusar till, då måste man göra så här. Hallå! Då, det är Skype som drar upp volymen på ljudet när man pratar för tyst. Ja. Eller sitter för långt ifrån. Hade inte... Nej, det var 11.
solpaneler. Använd dina ord. Nu fattas det en solpanel igen. Ja, fan! 2, 3, 4, 5. Måste ju bygga upp här med någonting. Ja, du kanske har en köble med dig. Bygga upp vart då? Nej, du gör så där, ja. Så här gör jag. Och du sa att den här är automatisk med chunken, eller vad säger att den Ja, det kom upp i chatten här att den loadar 25 chunkar står. Mm. Perfekt. Antar att du inte såg det. Nej. Nu börjar laserstrålen där borta. Okej. Okay. Hon bygger den upp en ram, ser du det? Ja, det har det. Coolt. Mm. Vad är ramen gjord av? Det måste jag titta på. Jag kommer inte ihåg vad de heter, men det går att plocka bort dem sen. Så får man de där rambitarna. Det går att göra någonting med dem. Det ser ut som en sån här construction... Ja, de heter nästan någonting sånt där. Rör grej som mojs. Det går att göra någonting. Jo, det går att göra en grej som... Som flyttar på block. Du kan knuffa block. Alltså typ knuffa iväg spåner så grejer med en typ en pistongrej. Då ska man ha såna där. Och det behöver vi inte ha, för vi har ju portalgun. Ja, exakt. Nu ska den här alltså ladda upp allt runt ramen. Ja, den ska bygga en hel ram och sen börjar den att mina. Mm, coolt. Då börjar den här bort i hörnet. Mm. Den här blir ju lite snabbare när den kommer upp i värme. Häftigt, häftigt. Mm, så nu är det bara att vänta. Är det här Quarryt, den här lilla datorn? Ja. Det ser ut som en liten Gameboy. Ja. Du har fått Gameboy på huvudet nu. Jag fick hem min gamla Gameboy från brorsan. Mm. Och då blev jag så glad. Då var du jätteglad. Ja, jag blev det. Nostalgisk blev jag. Ja, just det. Du har ju fått vattenbin av mig också. Min första fina gråa Gameboy. Vattenbin, ja. Har du gjort något av dem? Nej, jag har ju inte gjort något av dem. Du har alltså inte gjort något av dem? Ska man ha en apiary under vattnet då, typ? Ja, den jag hittade var under vattnet. Coolt. Den var på botten. Ja, fast det var ingen apiary. Ja, nej, nej, det var det inte. Men de bodde under vattnet. Ja. Alltså. Ska vi titta lite på det? Helt sonika. Ja. Du vet väl hur man bygger en sån? Nej, jag köpte dem av villagers. Ah, men det kan vi ju kolla upp. Men jag har ju en apiary. Api. Jag har ju två stycken. Apiary's chest. Den tror jag det är. Ja, det... du menar sån. Ja, som man kan lägga in alla bin i. Jag tror att det är den. Det är massa combs och en kista och glas. Ja, just det. Har du fem combs? Jag tror jag har det. Ja, det har jag. Vi tar honeycomb kan vi ta, för den de har jag så många av. Fem combs och sen var det glas och en kista. Det kan vi fixa. Mm. Ja, jävlar, vi måste ha en carpenter om vi ska bygga apiary. Det har vi inte. Nu är det spännande. Tänkte du på något helt annat? Va? Apiary. Ja. Vi satt ju och snackade om kistan nyss. Ja, men jag kollade upp apiary samtidigt. Du lurar mig. Nej. Sitter här och lurar mig en massa. Vart fan är allt vårt trä? Har jag det inte en massa trä? Nej, då får jag ta... Nej, det där är allt. Jag tror att det finns några stackar där uppe. Oj, jag vill... Såna här då. Den snygga träfarmen. Mm, den är ascool. Mm, där är den. Jättecool. Plopp, plopp. Och den oakwooden tar vi. Kista, och sen var det glas. Mm, en glas. Ja, det är där uppe kan jag ta från den här maskinen, för då hade vi inte här nere. Det finns här. Glas! Ja. Jaha, vi smält. Ja, det finns dubbelt så många som du behöver. Två. Ja, jag fixar lite glas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kastar man in... Oj, så där gör man inte. Man kastar in det där. Sen fullt i den. Så, apiary's chest. Då byter jag ut den mot den här alltså. Ja, gör inte. Testa den först. Så det är sånt som jag tror att det är. Page 1-5. Mm. Där, species 184. Aha, då står det så. Ja, okej. Okay. Kasta in dem där får du se. Mm. Ja. Ska se. Plopp. Det är ett par stycken. Ja, det gör det. Sorteras de, eller? Jag tror det. Ah.
Wintry Marbled. Ja. Ja, så ser man det frågetecken när man håller över dem, sa jag. Då får man väl hjälp sen, kanske när man har forskat i dem. Det finns en grej. Det gör det. Som vanligt. Jag kommer inte ihåg vad den heter, typ Analyzer eller... heter den... Vänta. Den heter... Bealizer. Mm. Heter den. Den kollar upp hur bina funkar och vad de har för specs. Tropical Queen. Det här, Wintry Drone. En sån ska jag ha då. Sen tar vi en Wintry Princess. Så. För det är prinsessan och dronen som man ska lägga i en apiary. Mm, exakt. Samma som en Proven Frame. Ja, då ska vi se. Vart ska vi sätta den då? Under vattnet. Och här har vi vatten. Nej, det var Wintry tog jag. Jag ska göra Fast vi kan ju ta den där uppe, för den här vattnet är nog inte tillräckligt djupt. Det här. Water Princess. Water Drone. Det är nice. Jag antar att den behöver vara helt under vattnet. Ja. Så vi kan ju ta den här uppe. Vi har ju vatten här uppe, tror jag. Har vi inte lite sjö precis här vi... Jo, det ser jag på där. Minimappen. Här har vi en. Jättestor sjö. Ja, den kan vi ta i och för sig. Just det, om vi planterar trän jämte din apiary som står precis här så blir de crossbreedade. Det blir de. Sätter den där. Det här nere, jag hämtar lera. Så trycker jag in en proven frame och sen en prinsessa och en water drone. Nu kör de! Mm. Bow, chicka, bow, wow. Humidity, 50%. Jag skulle nog säga att det är 100%. De är ju i vattnet, det kan ju inte bli mer fuktigt än så. Så nu kommer den mätaren åka ner och då kommer vi få någon sorts honeycomb. Ja, eller någon special. Ja. Så det flyger upp in ur vattnet. Ja, det gör det. Coolt, ja, men då var det så det skulle vara. Ja, under vattnet bara. Mm. Då mår den bra där. Ja, det har de. Det är inte mycket glas kvar. Nej! Det var inte det här farm. Ja, just det, det är en stor klump med trä bara. Ja, den är fin. Har vi... Kan vi inte sätta en sån jävla robot där då? Jo, man får ju hålla koll på den när den kommer ner sen så den inte fortsätter i backen, det är ju det. Klart. Här är jag, undrar om det är helt igen. Ja, det blev det inte sist. Nej, fast då hade du inte varit på så jättelänge. Nej. Ja, nästan alla i alla fall. Det kanske är någon där inne som inte... Mm. Som inte är som den ska. Sappling! Den råkar landa där. Just det, har vi sulfur? Vi skulle ju fixa en sån här go-farm. Det vore ju nice om man hade en typ en registreringsbok så att man visste exakt vilka grejer man hade så man bara kunde söka i en lista. Mm. En liten databas! Det borde ni lägga in, ni som har gjort Feed the Beast. Ja, för ni kollar säkert. Här kommer det sand. Nu har man börjat. Ska vi gå och titta? Ja. Det tycker jag. Jag antar att inte du har sett en sån där förut. Aj! Jo, det har jag. Du har det? Fast bara när jag körde techit. Aha. Fast då har jag fuskat. Okej. Jag körde creative för att jag inte visste hur man skulle bygga. Ja, i techit. Ja. Du ser den inte så jättesnabb. Nej, men... Jo, nej. Så här snabb är den jag provar i singleplayer. Mm. Ja, okej, okay, men då hade du massa skit på den. Jag hade Ultimate Hybrid Solar Panel och 4 elmotorer. Ah, ja. Så, ja, det är lite skillnad. Men det borde gå lite snabbare snart. Den är gul här, den ska bli röd, antar jag. Nej, jag tror inte den blir rödare, så jag tror den får för lite ström för det. Ah, ja. De här solpanelerna, ligger de åt sidan för dig? Nej. Vad bra, ingen av dem? Nope. Ja, bra, då är det bara buggat. Mm. Men för mig så ligger de ner, pekar emot quarryn. Vill du ligga ner? Och peka. Sand, softis! Sand? Det låg sand där. Vart då? Framför portalen. Jaha. Jag skyller på dig när det alltid när det ligger grejer på golvet. Ja, det var säkert, ja. Ja, för jag slänger aldrig ut grejerna. Nej. Sulfur. Ja, det var där jag snackade om, ja. Mm. Du slår blaze rods till något förut, sa du. Det låg två där i. Ja, jag behövde 4. Okej, vad är det där? Sfallerit. Pyrit. Oj. Det här är ju sulfur, men det är inte den sulfur ni skulle ha. Vart är våra totems då? Där var de.
Vi har ingen sulfur. Vad var man fick det ifrån? Sulpur? Jag vet inte. Hunden! Nej! Men kan jag inte skriva? Nej. Vi fick en kommentar på Facebook förutom att det var någon som ville ha 20 minuters avsnitt istället för 30. Ja, jag såg det. Mm. Det är ju inte med någonting på halvtimme heller. Nu vet vi varför vi inte ska ha 20 minuters avsnitt. Ja. Det stavas inte sulpur, det var sulfur. S-U-L-F, menar jag. Fe! Ja, just det. Fe. Ja. Sulfur. Ja, precis. Jo. Så är det. Dyska. Sulfur. Jag tycker det är så kul när det är så här end textur här inne. Ja, när man tittar i den, ja. Ja, han kan öppna den åt dig. Ja, hoppar jag ner här. Stäcker vi! Tänk om man kommer ut på andra sidan då. Skithäftigt ju. Då har vi snackat om förut, man skulle hoppa ner i lådor och gömma sig. Ja, och sen bara, surprise! Det har gjort ashäftigt ju. Oh, nice. Den här måste jag visa, det här är UFOs trappa han har gjort. Ja, den är skitbra, så slänger man ner grejer där. Ja, så kan han kasta ner saker i crucible där. Ja, jag ska visa hur man gör. Här. Innan vi avslutar avsnittet. Man häller ner vatten här. Sen tar man... Det är också en crucible. Crucible. Ja, precis. Nu ska vi se här. 10 järn och 5 glas slänger ner här nu. Splunt! Och splunt! Och sen ska jag ha en wand. Då tar vi den här wanden här. Vad var det här bordet hette? Nu har du tagit... Nej, där sitter den. Infusion altar hette den, så ja. Mm. Den bygger man magiska saker i. Sen tar man en wand of the apprentice. Och så högerklickar man på den så blir det... Vad fick jag då? Jo, jag fick 30 tin nuggets! Ja, du får dem rätt i ditt inventory. Ja, eller jag står nära så får jag dem. Oh, happy day! Oh, happy day! Aj, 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 aj. Vad det fint! Ja, det skärde inte alls i öronen. Skar, ja, menar jag. Skura. Skurade inte i ögonen. Öronen. Nej, det regnar här! Nej, hål. Jag ska kolla om det är den här sortens tin vi har här. För det finns ju två sorter. Jag törs inte kasta ner i... Är det den? Ja, det var det! Ja, yeah. Törs inte kasta ner den i sorterings-tjofesen ifall det är fel, för då hakar den upp sig. Ja, det var det för den här gången. Får vi kolla hur det har gått med Corey till nästa gång. Det var roligt att spela med dig idag. Åh, tack ska du ha, tack ska du ha. Missa inte dagens andra video. Ja, just det, Decode med Jürgas. Just precis, oh jäklar vad buggar jag nu. Nej. Nej, jag står på anvilen, jag bara ramlar upp ja, ner här. Ja, men det har jag varit med om också förut. Jag vet inte hur man typ... Ja, precis, när man står på... Ja, precis, om man kan gå in i den också så står man så här håller på... Ja, ja, exakt. Om man försöker hoppa och göra så samtidigt så åker man upp och ner. Ja, precis. Man går in i den sen hoppar man. Ser det konstigt ut? Nej. Nej, okej, okay, det är bara jag som... Ja, då hörs vi på tisdag i Feed the Beast. Det gör vi! Ja. På måndag, då vet vi inte vad det blir. Vi får se. Ja, det blir spännande. Mm. Hejdå! Hejdå! Aj, jävla pickax funkar det. Vad gör du? Men det kan ju inte gå i vägen. Men du måste ju ta det lite lugnt när tittarna ser oss. Hej YouTube! Kan ni ju passa på att prenumerera när ni ändå är här. Ja, och gilla oss på Facebook så blir vi glada.